kommer från en bokklubb i Kungsbacka. Vi ska intervjua Johanna Tydell. Vi har några frågor här. Lydia, du kan börja. Hur lyckas man skildra bra vänskapsförhållanden mellan en kille och en tjej i en bok? Som till exempel mellan Puck och Emanuel i Det fattas en tärning. Ja, det var en lurig fråga. Hur lyckas man med det? Även som jag brukar säga så plockar jag väldigt mycket från mitt eget liv. Även om jag inte skriver exakt så som det var. Och jag är en sån person som har haft väldigt många vänner som har varit just killar. Och det har funkat alldeles utmärkt. Även om folk alltid tror att man är ihop. Så att jag har väl använt mig lite av det. Men det var roligt att skildra den vänskapen, för det var ju första gången jag gjorde det just mellan en kille och tjej, och att det faktiskt inte alltid behöver handla om kärlek på det här förhållandeviset. Vänskap är ju någonting annat och det behöver inte vara sämre heller. Vad ville du bli när du var yngre? Alltså jag har ju alltid gillat att skriva. Jag har gjort det sedan jag var 6-7 år faktiskt. Det var då jag skrev min första dikt. En väldigt märklig sådan. Journalist tänkte jag ganska mycket på. Just för att det kändes kanske lite... Det låg lite närmare till hands än att vara författare. Men det var när jag blev 16-17. Det var då jag kände att jag ville satsa på författarskapet. Och testa om det gick. För det var den stora drömmen och jag var väldigt besluten om att prova. Och jag är ju jätteglad att jag gjorde det. Vilken är din egen favoritbok? Min egen favoritbok? Jag har tyvärr ingen sån. Jag tycker att det är så svårt att säga just en. För jag tycker att böcker är så olika på olika sätt. Och de är personliga på olika sätt. Så jag har faktiskt ingen speciell. Men någon person som jag... alltid tycker levererar väldigt bra böcker, så är det Per Nilsson. Jag tycker han är suverän, en otroligt duktig författare. Har du någon förebild när du skriver? Förebild när jag skriver? Nej, förebilden är någon slags utmaning som jag alltid har. Jag vill alltid bli bättre. Jag vill göra någonting nytt som jag inte har gjort. Jag vill testa någonting nytt. Det är den stora utmaningen. Jag har ingen jag tänker på så bland mina författarkollegor. Vad gör en bok bra tycker du? Jag tycker att en bok är bra när den är... när den har ett ämne som känns äkta. Och när den framförallt är skriven på ett språk som jag inte stör mig på. säger jag. För jag är väldigt... jag tänker väldigt mycket på språket. Och gillar när författaren har tänkt till och inte valt de enklaste vägarna. Utan ansträngt sig för att göra en personlig touch. Och i kombination med ett bra ämne, det tycker jag är en bra bok. Du fick mycket beröm för din första bok, I taket lyser stjärnorna. Kände du stor press när du skrev din andra bok, Det fattas en tärning? Ja, absolut. Alltså det var ju en debut som... det var ju väldigt stort. Och jag var inte heller, jag var äldre än var 9 naturligtvis. Men jag var ändå inte så gammal. Jag var 23 år. Och Augustpris och Slangbällan och mycket media och sådär. Så när jag skulle sätta mig och skriva nästa, det är klart det var svårt. Och jag känner ju att jag kommer bli jämförd med en Augustprisbok. Och då ligger ju ribban ganska högt. Så det var jobbigt ett tag. Men sen ska vi ändå säga att jag har extremt höga krav själv. Så jag behöver egentligen inte yttre krav, för jag har extremt höga krav inifrån. Men kombinationen då, att både få det utifrån och inifrån, det var jobbigt. Så därför är jag extra glad. Jag sa det tidigare att jag är extra glad just den här bokmässan. För nu har jag skrivit 3. Nu klarade jag mig förbi den här pressen och jag har fortfarande levererat vad jag tycker är bra kvalitet. Och det är jag väldigt stolt över. De tidigare böckerna är så dramatiska. Varför valde du att skriva om ett mer vardagligt liv än här? Varför jag valde ett mer vardagligt tema den här gången? Det hör ihop lite med det jag sa om att jag vill ha en utmaning. För jag kände att nu hade jag gjort de här stora sorgerna. Jag har fått folk att gråta. Och jag kände att jag ville prova och se om jag kunde göra en historia som inte var lika dramatisk, men som ändå blev bra. Och då fick jag också utrymme för det jag nämnde nyss.
att dra en extra växel på språket. För det gäller att man beskriver det på ett bra sätt för att det ska bli intressant, den här vardagen. Så det var en utmaning och jag gillar utmaningar. Okej. Hur tänkte du när du tänkte ut slutet på ursäkt att man vill bli lite älskad? Nu ska jag kanske inte avslöja slutet, men jag kan absolut säga hur jag funderade. Och jag ville den här gången, jag kan säga det jag inte ville. Jag ville inte ha en bok där problemen löser sig och liksom allting ordnar sig och hon har blivit så klok och vis av sina erfarenheter och allt är så bra och det snöar utanför och tomten kommer. Jag kände inte för det, utan jag ville på något vis göra någon slags attack mot de där sluten. Och det är väl det hon gör för er som har läst boken. Mm. Har du fått vara med och bestämma omslagen? Jag har absolut tyckt till om omslaget. Så pass god relation har jag med mitt förlag. Så att vi har en dialog kring det. Absolut, jag tycker det är väldigt fint faktiskt. Jag är väldigt nöjd. Varför har brorsan inget namn? För att brorsan då, han kallas brorsan genom hela boken. Det viktiga med honom, det är att han är en brorsa. Det behövs inte mer, eller brossa som jag egentligen säger, för att jag är från Småland. Han behöver inget namn. Det viktiga var att han är hennes storebror. Och han har en ganska viktig del i boken egentligen, även om han inte syns så mycket. Och därför kändes det lite roligt, rent tekniskt, att inte kalla honom någonting. Det gav en extra mystisk dimension till honom, tyckte jag. När man läser ursäkt om man vill bli lite älskad, känns det som du har ändrat skrivsättet. Det är lite mer dagbokskänsla och inte så många punkter. Har du några tankar bakom den formen? Det var någon som sa till mig just det här med att det inte var så många, att det var långa meningar och sådär, att det skulle vara väldigt ungdomligt, tyckte personen. Vilket jag inte håller med om, för jag har man läst mig tidigare så vet man att jag gillar att experimentera med korta meningar, ett ord på en rad, kanske tre ord på nästa. Och ibland så öser jag på om jag tycker att det är tempo som förtjänar det. Men visst, det här flödar mer. Det här är mycket mer sånt. Och det är nog för att jag valde att låta den yttre dramatiken är lite vardag, som vi sa. Det viktiga hände i hennes huvud. Och det är därför som jag ville lägga till det med språket, de här tankarna, det här eviga analyserandet, att ge det lite fart. För det är där spänningen sker, inte så mycket där ute. Så det är därför. Hur fick du idén till att skriva om Jenna och hennes mamma i Taket lyser stjärnorna? Ja, det där är ju en historia som jag får svara på ganska ofta, men jag tar den gärna igen. Jag är ju en sån som gillar att använda mig av ämnen som jag känner till. Det har jag ju sagt innan. Jag tycker att det blir bäst då. Men när jag väl skriver så hittar jag alltid på. Men jag hade aldrig valt historien om Jenna och hennes mamma som är sjuk i cancer om jag inte hade känt till det. Jag förlorade själv min mamma och det är ju naturligtvis min största sorg i livet. Och jag kände att här hade jag... Som jag nämnde tidigare, jag hade en historia att berätta. Och jag tror inte att jag var tvungen att börja där. För det var min historia. Och sen när jag väl skrev den, då kom det på påhittade personer. Ullis kom in, Sacke kom in. Men grundkänslan, att leva med det här hotet, med den här sorgen, har jag själv känt. Annars hade jag aldrig vågat skildra det, tror jag. Så varför just cancer? Och varför skulle det vara så hemskt? Eller var det just för att du kände igen det? Eller var det cancer känner jag ju till. Min mamma dog i bröstcancer. Och det var det jag ville berätta om. Det spelar egentligen ingen roll vilken sjukdom det är. Det kunde ju varit vilken sjukdom som helst. Men det viktiga var att det var någonting som har pågått ett tag. För man lever ju under det här hotet en period. En bilolycka. Nu jämför jag inte. Det är också hemskt. Men det är någonting som sker så här. Lever man med en sjukdom som sen då övergår till det man inte vill, så har man, det blir en annan variant av det. Det var den varianten jag ville skriva om och hur det är att vara 13 år och leva med det som man inte ska behöva leva med. Men hade du någon gång beslutsångest om ifall du skulle låta Liv leva eller inte? Eller? Nej, nej.
hela tanken var att gestalta den här händelsen och gestalta den här sorgen och den här situationen i den åldern. Mm. Hur lägger du upp skrivandet när du skriver böcker? Börjar du i början eller skriver du slutet först eller mitten? Eller? Alltså det kan börja precis vad som helst. Ni ska absolut inte tro att jag bara sätter mig ner och så skriver jag första meningen och så skriver jag till sista meningen. Det börjar inte så. Jag börjar någonstans, ibland vet jag inte riktigt ens vad jag vill skriva. Jag har någon vag idé och så börjar jag. Och sen när jag väl är klar, då inser jag att där jag började, det har vi strykit bort. Det finns inte längre. För man insåg att det jag skrev sist, det är där det var. Så att jag har ingen sån där, vad kallas det, mindmap eller berättarkarta. Det har jag inte. Utan jag bara drar igång. Och sen så pusslar jag i efterhand vad jag tycker passar var. Vad jag tycker passar var. Det är lätt hänt att man gråter när man läser I taket lyser stjärna. Är det svårt att skriva en sån känslosam bok? Ligger berättelsen nära dig? Fast... Ja. Är det svårt att skriva? Nej, jag känner inte alls igen ämnet. Nej då. Jag är inte rädd för känslor. Alls. Jag är inte rädd för att prata om känslor. Jag tycker känslor är det som allting bygger på. Så jag måste ha känslor snarare, tror jag, för att skriva. Och sen behöver det ju inte alltid vara död då, utan det kan vara andra saker, som att vilja bli älskad då, som i senaste boken. Men känslor är ju fantastiskt. Det är ju det som gör oss till människor. Vad tycker du om filmen? Fick du vara med och bestämma något? Ville du ha en film eller var det liksom filmbolag till det? Ja, tack och lov så blir man tillfrågad. Det är faktiskt bra. Ja. För det är inte en självklarhet. Det är en väldigt befogad fråga. Men det var ett antal regissörer som kom och sa att den här boken vill vi göra film av. Och då valde jag helt enkelt den personen som jag tyckte hade samma vision som jag har. För jag är så pass insatt i både film och böcker så jag vet att vissa skillnader kommer det bli. Vissa saker kommer ändras, vissa saker kommer tas bort. Så då valde jag en kvinna som jag litade på. Och sen så backade jag. Det jag gjorde var att jag läste manuset, filmmanuset, under processens gång. Men jag skrev inte det själv. Men jag läste och var det någonting som jag tyckte var... Då kunde jag, om det var någonting som jag verkligen inte gillade, kunde jag säga till. Men jag tror aldrig det uppstod. Så, för jag ser det som två saker. Boken är en bok och filmen är en film. Så. Vad får du inspiration från? Folk på stan, kompisar? Alltså allting. Allting? Allting. Jag har inget filter. Det bara röjer in i mig. Vilket kan vara dåligt i privatlivet. Men det är väldigt bra när man skriver. Mm. För då har man mycket att plocka. Och jag analyserar ju mycket. Och det har jag lånat ut till Nora då. Det här grubblandet. Ja. Som jag håller på med dagarna ända. Så jag inspireras av allting som jag ser och hör, även filmer, tv-serier, böcker. Men det är inte bara böcker, man kan få inspiration av dåliga amerikanska tv-serier också. Det är inget fel i det. Brukar du lyssna på musik när du skriver? Har du musik som inspiration? Ja, ibland lyssnar jag på musik faktiskt. Mm. Jag gjorde det när jag skrev just den här senaste boken. Men jag var mycket mera musiktjej förr. Nu vill jag bara att det ska vara tyst. Jag vet inte om det beror på att jag har fått barn och att det väldigt sällan är tyst. Men ibland så har jag musik. Men annars så gillar jag tystnaden. Eller eftersom jag sitter på kontor så gillar jag att höra att det är någon som röjer i rummet bredvid. Alltså man är själv men man är inte ensam. Det är vad för sorts musik? Är det olika? Då är det är olika men numera... Jag orkar inte med sån här dunka, utan det är lugn, melankolisk musik ofta. Kvinnor och män som sjunger. Ingen speciell som jag kan nämna så. Men mer stillsammare varianten. Okay. Finns det någon författare som du skulle kunna tänka dig att skriva en bok med? Till exempel som Per Nilsson och Katarina Kieri. Jag har funderat på det, men... jag vet inte. Jag kan ju inte säga nej. För sen så kanske jag gör det. Och då blir det konstigt. Men jag tror inte det. Nej. Även om jag förstår att jag tror att de hade det otroligt kul. Och jag ska läsa boken. Jag är jättenyfiken.
Men jag är så otroligt privat, eller vad jag ska säga det, fokuserad när jag skriver. Så jag skulle nog ha svårt att prestera lika bra om jag hade en till. Jag tror faktiskt det, men jag vet inte, för jag har aldrig provat. Nej. Det kanske kommer någon gång, men det har inga planer på det än i alla fall. Okej. Har du ett par randiga tåstrumpor? Vad sa du? Om du har ett par randiga tåstrumpor. Randiga tåstrumpor? Alltså sådana som visar tårna? Nej, det har jag inte. Ja, tack så mycket. Tusen tack.